Jag jobbar in garden. Backa bakåt nu Jesper, det är öppet. Nu låser han, nu låser han. Ett av det, ett av mamma. Tryck ner honom. Bra, gå på den, gå på den. Bra, fortsätt, fortsätt. Bra, snyggt. Stabilisera den. Akta foten där. Ta mounten riktigt. Så nu ska du börja jobba Jesper. Johan Gustafsson, du vill jobba in den där. Snyggt, Per. Snyggt, Per. Video. Bra. Bra. Ja. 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 Ja.